alla legender och välkomna tillbaka till ännu en video på vår kanal. Idag ska vi reagera på riktigt dåliga förlorare. Och jag älskade förra videon och det gjorde ni också. Det ska bli skitkul här tror jag. Ska vi sätta ett mål? Vi kör 5200-01. 5201. Okej, det låter jättebra. Nu ska vi kolla på gaming och vad som kan hända om man dör. Är du sån eller? Ibland. Vänta, nu har inte jag någon lur. Jag har ingen lur! Jag har ingen lur! Ge mig luren! Men vad gör han? Oh my god! Men din korg! Alltså det där var saftigt alltså! Så det här var CS. Men han sparkar så på datorn som jag förstod det. Nej, han bankade väl eller? Kolla här, han spelar CS, det är Dust 2. Han slog på den alltså. Oj då! Oj då! Säkert såhär skolans dator också eller någonting. Ja, ja. Det ser, ut... nästan ut som en sån här klassrum och de sitter på rasten. Ja, jag tror inte att det är, liksom, det är skolans dator. Mm. För att annars så skulle han bli så mycket mer upprörd om det var hans egen. Han var bara såhär, oj då. Vad fan gör du då? Ej, kolla mobil! Jag har haft en sån mobil! Nokia 32. Boring! Shit, han slaktade det där tangentbordet. Ja, men nej, jag tror inte att det är sant! Han är skåning! Han är 2002. Hur fan i jävla... Då ska du inte klaga på varandra. Nej, don't! Gör det inte, men alltså, hur i helvete kan man förstöra en dator genom att slå på ett tangentbord alltså? Det här var back in the days, jag vet, men det är så sjukt. Och jag ska kolla på hans reaktion, han bara stanna upp typ. Klaga. Nästa är hans reaktion. Ja, men han ser bara... Fan, jag hade blivit rädd om jag satt bredvid honom alltså. Den där ungen behöver ju anger management alltså. Han behöver ta... What? What are you talking about, man? Jag blir typ rädd alltså, legit rädd. Han har ju problem alltså. Jag tycker så synd om den. Nej! Alltså jag trodde han skulle kasta dig ut genom fönstret typ. Ja, det hade varit roligt däremot. Herregud. I dagens mest självsäkra. Åh nej, det är så kul! Har du sett här? Nej, men jag älskar hur dålig du känns. Det är det roligaste framförallt om den dåliga förlorar. Ja. Jag vinner. Hela kladdet? Ja. Hela Idol 2007? Ja. Kul! Jag har sett det här. Tjena Patrik. Får jag ursäkta bara lite? Jag måste bara hälsa på Kirsti. Ja, hej hej. Hej hej. Gillar du henne? Ja. Hon är den vassaste här i alla fall. Jäklar. Oj då. Han har självförtroendet. Vad ska du sjunga för låt? En Ebba Grön-låt. Som heter? Nej. Den Mauer. Om du inte sjunger rätt och åker ut, vad tänker du göra då? Ja då. Det finns inte. Det här är det alltså mer, är det mer än 10 år sedan. Vad cool du är. Mm. Halt, här får ingen passera. Kommer ingen förbi. Kommer aldrig över någon mera. Så gå är du snäll. Så dåligt. Är så dåligt är det. Mm. Jag mår dåligt. Vi skulle få leva här. Kul att se vad han gör nu för tiden. Om han fick sin karriär i musik eller alltså. Ja, alltså jag tror det här är nästa operasång. Eller inte? Ja, enligt dina mått. Så... Jo, så det är bra för mig också. Så. Sjung inte det. Ja, jo, men nu vill vi ha. Jag väljer att avböja. Okej, tumma upp och skriv en kommentar om ni vill höra Konrad sjunga en gång. Vi skulle få leva här. Melodi tror jag du ska skaffa lite mer av. Melodi. Mm. Ja, tack. Hej. Vilka jävla små råttor de är! Jag pissar på dem! Pissar på dem! Gud, jag kommer ihåg det! Jag såg det här live. Eller, jag pissar på dem! Oh, jävla små råttor! Oj! Pissluffare! Kommer det inte här? Alltså, förlåt, men... Vilken galning, men det här var ju typ bästa tiden av Idol. Men det här grejen var liksom klockren. Men det är det här man tittar på. Jo, just det. Det här är typ som det här... De ska typ... Ja, de springer runt stolarna. Fast de ska göra mål i basketkorgen här. Heja, heja, heja! Kom igen då! Ah, då förstår jag. Hela havet stormar fast med mål. Det är basket, ja. Kom igen! Fight, fight, fight! Kom igen då, kom igen då! Nej, han gjorde ju mål ju. Ja, han vinner ju. Nej! Fantastiskt, jag hoppas inte han det där var ju, alltså jag vet, alltså det där var ju fusk. Alltså alla tyckte det var skitkul. Fett taskigt liksom, men ändå att han prickar honom måste ge honom lite cred alltså. Det var lite roligt. Målvakt utan att domaren blåste före. Zlatan var inte sen att visa sitt missnöje. Play 15 years, never seen referee in this country. Don't even deserve peace, you should be in this country.
Jag gillar Zlatan. Jag tycker att det är helt korrekt beteende av dig. Och du Zlatan är en sån här grej som vi har diskuterat så här mycket. Vi kommer att han är så här, Zlatan är gud. Han får säga sådär. Han är dryg. Topp tre i världen. Men alltså, är han inte lite dryg? Så när han så här försvarar på frågor och sånt där så får du så alltid han så här, är skön. Han är rolig. Vet du vad, hade jag varit likadan så hade folk inte tyckt att jag var skön. Hade jag gett likadan liksom samma men du är inte Zlatan. Zlatan är Zlatan. Han är kung liksom. Alltså Zlatan kan ju äga det mer. Att du vet så att man bara känner det i sig att ja, men det är rätt det han säger. Jag känner ju hans brorsa. Han är lika kaxig. Självförtroendet är ju på toppen. Han blir säkert utvisad. Och titta, nu spelar hockey. I Jocke och Jonna. Jag har ju råkat trycka på någon jävla knapp här som har tagit ut min målvakt. Okej, okay, så han har... Och Jonna är blå tror jag. Kom igen Jonna! Är det här jämt på något jävla sätt eller? Jocke, kom igen nu då! Grattis! Och jag kanske håller igen mig där. Så bitter! Han ser så sur ut. Jag älskar såhär, vissa har tur och vissa otur. Vad roligt. Jag visste inte att hon kunde spela, det var skitkul. Hon är proffs. Nästa klipp handlar om en kille som har förlorat ett vad. Det var nämligen så att han kunde vinna att få spela på sitt Xbox. Eller så kunde hans mamma eller bror vinna att få se deras julfilm på hans Xbox. Och han förlorade, så nu måste han liksom ge bort sitt fina Xbox till dem. I came down here to play video game. Oh my god, jag känner igen mig. What do you mean, what do you mean, what do you mean? What do you mean, what I mean, what I mean? I mean I want to watch some Christmas movies with Santa Paul. I don't want to freaking watch this. De ska ta hans Xbox för att se på en jävla julfilm. William, this was gonna be a very special night for us. Sitt ner och kolla på filmen nu, du förlorade. William, I thought it would be nice. The three of us are gonna sit down and watch movies, Christmas movies for the night. I don't wanna sit down and watch freaking Christmas movies. They're so stupid. Snowman can talk is awesome. Lite familjetid kan du inte hålla på. Vad gör han? Okej, missade jag någonting eller? Nej men alltså han började bara, alltså nu är han besatt. Oh, praise the snowman! William! When you were a little boy, you used to love those movies! Alright, fine. They where the reindeer can talk is cool. No, they're stupid too. I like movies where dogs can talk! Well, that makes you stupid. William, Xbox it does! Is stupid. Det är det inte! Sluta skydda ett Xbox! Let's play Call of Duty! I don't know what you're talking about, I wasn't even... Oh, what do you mean? You freaking got wrecked with that freaking shredded weed on your head. No, it's not that I'm putting down Xbox, it's that it's time to do something different. You can't take time out of my Xbox time. Hey, du förlorar. Skärp dig. Okej, det är sant. Alltså, han har ingenting att argumentera om. This is a special occasion. I was even gonna get out popcorn and maybe put like a little drop of butter on it. Åh, gud vad gott. You don't want popcorn when we watch the movies tonight? We're not watching a freaking movie! Yes, we are! Jag kommer att äta upp henne. Det här är typ som den här läskiga killen med dataskärmen. Fast det är så utdraget. Han är ju läskig på riktigt. Men alltså, såna här som känns som man bara så här läser om i tidningen att det, han gjorde någon väldigt dumt till sina föräldrar för att de inte lät honom spela tv-spel. Nej, we're watching Christmas movies tonight, hon. Mom, I have to have my 4 hours at least. Jag måste ha mina 4 timmar. Dagens legend är... Tack så jättemycket för att du är en supportlegend. Bästa, alltså du betyder så mycket. I'm even gonna break out a little popcorn. Some popcorn is not gonna supplement my freaking Xbox time. Jag hade ju hållit med om det dock. Men alltså då kan man ju som mamma, okej, men då får du en timme extra imorgon, en timme, alltså du får mig supplera ut det eller vad fasen det heter. Ja, men nu är du liksom, nu har han ju liksom förlorat och nu måste han hantera det. Well, you play the same game 50 times. Yeah, but you do different things. Är det ingen här som reagerar på att hon filmar honom? Ja, just det. Varför gör hon det? Varför håller hon en kamera? Men det var väl vadet då? Måste det varit? Men alltså, det är fortfarande så här. Lägg undan. Det är väldigt weird. Now he wants to play the video games down here. What? Fine, I'll go upstairs. You want a movie? I'll give you a movie. Om vi får ett barn som är så här, jag vet inte fan vad jag skulle göra. Alltså. Vårt barn skulle inte bli så där. I mean, this is going to be a very special... Guys can't watch movies. What did you unplug that for? Nej. William, plug that back in. Det där hade jag typ också gjort om jag var liten. Alltså. Plug it in. Alltså får jag bara säga vilket jäkla tålamod morsan har. Hon typ ler fortfarande. Eller hon typ låter fortfarande glad. Alltså du vet, jag hade bara... Jag känner bara vilken dysfunktionell familj. Konstigt nog, men mamma verkar ändå lugn. Alltså. Jag kastade en kanelbulle på mig.
Va? Vi satt på ett sådär föräldramöte när man pratar med läraren om hur det går. Och jag startade kanelbullekrig och hon kastade tillbaks. Att du vågade göra det mot dina föräldrar skulle jag aldrig våga. Jag hade ju fått en rak höger. Alltså. Say hello to my little friend! Put that back! I'll give you your Xbox! Oh my god! Nej, ge inte honom Xboxen! Jag hade blivit så jäkla arg i den här situationen. Jag hade bara ställt mig upp och gått raka fram i världen från ungen och bara, vad fan tror du att du håller på med? Och sen så hade han fått utegångsförbud, mobilförbud, datorförbud, Xboxförbud, spelförbud. Oh, no, no! Vad är det? What the fuck? Ska jag ta sönder tvn alltså? Är den sönder eller inte vet jag. Eller jo, den är ju sönder men alltså. What a jerk! He's freaking nuts! Get in this house right now! You idiot! Herregud. Watch out, Eddie! Men alltså, vad gör du? Men slut! Gör någonting! Gå fram till dig! Dra han i öret! Men alltså, han har ju något problem. Alltså förlåt, du förlorade vad? Och så slår du sönder tvn till slut. Gud vad jag inte kunde hantera den här situationen alltså. Här hade jag ringt polisen. Och inte för att jag inte hade kunnat hantera situationen själv. Men utan, liksom, han ska lära sig en jävla läxa alltså. Alltså det här är sjukt alltså. What are you doing? All this around TV! Xbox game! Slå sönder! Herregud vad arg jag hade blivit. Alltså det här är ju fel att tänka så här. Men jag hade blivit så arg här. Alltså jag hade typ tagit samma jävla grej som när jag slått sönder Xboxet. Ja. Så ska man inte göra egentligen, det är ju dåligt. Ja nej just det. Det här är faktiskt svårt att göra. Det kommer att du sa ja som att liksom. Nej men jag skulle ha svårt att hantera situationen och hålla inne min ilska. Ja, ja. Men sluta, lägg ner nu! Out of this house now! Men vad fan. You know, that was a good TV! Stop it! I'm taking your TV from your room. Ja, det är klart att hon gör. From your room and you'll have a no TV. Det känns nej, men alltså det känns ju inte som att hon beter sig. Hon beter sig som att hon är en lilla syster snarare än att hon beter sig som. Ja, men det är syskon som bråkar snarare än att det är någon som är auktoritär. You idiot! Seeing is making me sad! Vad dammigt det är. You are making me a. Alltså, vad är det som händer? Det här är det sjukaste jag har sett. You got a cable. Ja, det är helt bollas. You're gonna get that out of there. Förlåt, men det är typ som ombytta roller. Först så slår han sönder grejen, men nu ska han städa upp det. Varför tar han ens ut den och. I got your Xbox. So haha. I'm not giving you back your Xbox. Det är inte hans Xbox längre. You are acting a little bit crazy. No shit, Sherlock. Märkte hon det nu? Är det här på riktigt då? Ja, det är det jag börjar liksom tro i det här liksom. Man hoppas ju nästan att det är fejk alltså. Ja, för ungen skulle hoppas det här. Alltså jag är dålig förlorare, men så där dålig som de är nog inte. Jocke kan känna igen mig när han lackar där. Sånt, jag hatar ju förlora i spel alltså, det är också så här. Det händer ju inte så ofta, ska vi säga däremot. Det händer hela tiden. Glöm inte att trycka på tummen upp om du vill se fler saker som det här! Berätta jättegärna era historier om de konstigaste familjesituationerna ni har sett. Så ses vi nästa gång.